istället, så Nils-Erik Johanssons passning som blir för fötterna på Railaxo, Ortiz till Tjärnström som vet vad det här med derbyn betyder, att spela AIK sedan 99. Obolo! Det är mål! Det är mål, Jens! Det är mål! Det är tyst för oss, så där bollen går i mål från det avståndet. Han är en fullständigt makalös passa Ivan Obolo avslutar med. Han gjorde ett jättemål mot AIK på, mot Brommapojkarna på skott i det förra derbyt. Nu skjuter han igen, men vi måste se reprisen innan vi säger någonting om Padel Motorejs uppträdande här. Det här känns lite grann som Holland 1978, de här lagen. Ari Hahn som sköt från håll och den ena målvakten efter den andra stod passiva och följde bollen utanför målet. Padembos placering skulle jag vara väldigt intresserad av. Ja, det är ju en makalöst vacker bristträff med den här ytterskruven som den får. Bristen är han träffar med, men den tar lite gärna på utsidan. Och bollen svävar ju en bollbana som inte alls är lätt på den. Går det inte via ribban lite grann också? Touchar. Ja, fantastiskt tjupsutskott av Ivan Obolo som nu har gjort 4 mål i årets allsvenska. AIK tar ledningen i den 8:e matchminuten. Och vi pratade om Ivan Obolo tidigare. Nästan bara om Ivan Obolo när vi talade om AIK.